Ja. Oh shit! Åh herregud! Nej! Jag ska få inte flyga utan flyga i alla fall. E med command och B med command. Fucking move! Inte dräpp mig, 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 inte dräpp mig. Hasse. Fuck. Oj! Åh! Jag bara tagit av mina medan så går vi dit. Svarten. Kom få reload, tycker jag. Ja. Åh, vapnet mitt har bombe, jo. Kan jag inte såg detta för då? Shut it up. Det är så bullshit. Går du skiter på Mark? Jag trodde, oh ja, det var andra sidan. Nej, jag trodde det var inte så stora, men det var andra sidan. Nej, okej. Oh shit. We're taking Delta. Friendly UAV on station. Hostile counter UAV overhead. Securing objective Echo. Oh, double kill! Tre kill streak. Nice. Yeah, bitch. Nej! Okej. Okay. Dritt. Åh, jag sköt akkurat för sent. Nu ska jag rädda sig här. Ah, ja, mina mitt har jag sett. Wow. Vad är det, sniper? Det är en sniper dude med det. Står du den där annars? Dolphin Dive of Doom.
Can you? Ha! Using Charlie. Jag blir skytt på, jag hör det. Han såg mig. Då har jag fortsatt se. Passions fly. Au. Nej, fly. Jo, det är fly. Ja, shareplayen är avslutad. Kan starta på nytt. Wow.